Men alltså den där resan till Italien med min familj var så himla bra. Jag älskar verkligen min familj. De är de bästa. Jonas, din familj är död. Jaha, är det därför de inte rör sig? Piller för barn. Vuxenversionen. Klunk. Vad fan var det som hände? Så Billy, det är därför du aldrig sparkar på bollar. Vart fan kom den där bollen ifrån? Billy, nej, sparka inte på den. Gör det inte. Gör det inte. Jag tänker göra det. Jag hatar dig pappa. Haha. Den här scenen är censurerad på grund av att den innehåller våldsamma och kränkande innehåll. Kolla här, Billy. Kolla på mig. Haha, du är blind. Aj. Så såg de familjen på nyheterna som blev mördare? Var inte det dina föräldrar? Jo, det var det. Här, min son. Fånga bollen. Jag vill ha en ny son. Så är det du som har målat en teckning av mig där det står att jag är ett fetto? Nej, jag har suttit och bajsat hela dagen. Fast det står ju ditt namn på den. Ja, men mitt namn är ju C. Jag vet redan att det är du. Nu ska du bli straffad. Haha, du tar mig aldrig! Jag rymmer! Haha, du får mig aldrig! Åh nej, en död person. Det kanske fortfarande går att rädda honom. Dags för mun mot stjärtmetoden. Men vad fan håller du på med? Var inte du död? Så gillar du barn eller? Vem fan är du? Vem fan är det som har målat dig? Klick, klick. Ping, pong, pang. Det är därför man inte bråkar med långa människor. Hej och ni, tack för att ni kollade på videon så här långt. Men om ni tyckte att det var jättebra video eller om ni tyckte att den bara var bra så kan ni snälla prenumerera eller likea videon. Ifall jag får 5 likes på den här videon så kan jag göra en del 2. Så snälla, 5 likes.